Okej, okay. Streamen, är ni redo? Är ni redo? Jag har en fråga till dig som skrev något om Skåne. Om man bor i Skåne, hejar man folk på Danmark i fotboll då? Folk på mig. Folk på dig. Mig. Här, blå. Marking är rally point. På övervåning. Kommer, kommer. Är han inne på övervåningen? Ja, jag tror det är tre. Är det en eller fler? Det är fler, sport. Tror jag. One shot. Nice. Clever snakes. UAV beginning flyover. Oh, bakom oss. Han död. Han är inte i huset. Han springer på trappen. Bro, vi springer efter tre rovdjur. Japp. En down. Du släpper ammo boxen. En är till vänster, på mig, på mig. Vart bra? I mitt hus, i mitt hus. Okej, okay, jag kommer. Jag måste bara plita snabbt, en, två, okej okay, nu. Han är där. En down, en är i huset här tror jag, på blå. Ingen här. Okej. Kolla. Ja, oh. De är... Jag har ju vid om jag ska poppa. Ja, poppa, de är blå, blå hus här. Nej, en är inne i mitt, close. Han är på mig, han är på mig. Jävla han är uppe här på blå någonstans. Han är skadad. Han är skadad igen. Någon kommer. Ah, här är det folk också. En är avrättad, jalla. Jag bidrar till laget, grabbar, som ni vet. Han bara, oh, det är någon på mig. En är här. Jag har två damer. Riktigt dåliga. Nice, team up. Det är en på min heartbeat i det här huset. Eller jag tror han är i det här huset i alla fall. Yes, jag bidrar till laget. Vad fan tror nice. Det är folk blir med bist. Jag tänkte börja skjuta. Och det är tre! Det är tre! Down två! Andra våning! Kör! Han bara satt och tryckte där inne, vilken smutsig hund! Jag har 28 meter åt sidan! Två per. Nice, köp i AV. Ja, på mig, boys. Ja, är vi där, är vi där. Tackar. Inget på heartbeat. Uff, vi måste gå upp vänster alltså. Vi måste gå upp här. Jag har en elimination assist. Oh, okej, vi kan inte gå där. Bra, tror jag. Kraken. Jag också. Bracken igen. De ligger ner bakom berget här nu. Gå för dem här, Anis. Jag kommer. Ja. Oh. Jag ser en av dem. Oh. Han gjorde shawarma av mig.
Kom inte resten med, jag använder self-res, fan kommer skjuta dig när du kommer. Jag har inga plates. Kom till mig, vi måste dra. Har du plates? Ja. Jag har, vad heter det? Jag har UAV. Ja, bara från sidan. Ja, de skjuter mig från alla håll alltså. Det här är knas. Du kan inte landa. Jag har ingen aning alltså. Jag hittar loot. Jag är död. Oh my god. Jag fick AC 100. Vem fan är som dig? Holy shit. Jag fattar inte hur jag fortfarande lever alltså. En droppar in, jag blev snipad. En droppar in i downa. En är close, close, close. Nere. Nice. Vart som en droppar in på oss här. Döda han bara. Alltså de där har kommit tillbaka 70 gånger nu. Oh my god. Jag börjar tillbaka ju. Jag köper loadout här. Men Anis, landa på mig. Landa på mig här. Finns satchel och gasmask. Ja. Tog den kul. Ja, yeah. Du hoppar ner. En one shot. Han är downad. Han blev downad. Ska vi verkligen gå dit med tanke på zonen? Det är alltså båda lagen är här så... 22 per 24 meter, de är i det här huset. Ja, ja, ja. Och de andra är i det andra huset. Det är en duo och en solo kvar så... Jag tror det här är två stycken på blå här. Och sen en är här. Nej, han är här nu. En är där på blå. Han kommer behöva springa nu. Han sprang in i stormen. Han är one. Vart? Ja, nu kommer han fram. Ska du pusha in dem med de som är i det här huset? Det är bara en kvar. Kolla ja, efter han. Det är någon blå han alltså. Ja, han är inne i det här huset. Jag ja, fuck it, jag kör. Nej, han var inte här inne. Utanför. Ni hör det där. Let's go! Let's go! Vi var grabbar, vem fan är som hon? Va? Let's go! Första vinsten. Kurva. Är det så här det känns? Ja, vår värsta anima. Vad är det för typ det kommer bussar och grejer efter text? Är det SMB och det här? Fy fan, så vad kul! Ja. Det är första gången jag tror det här händer mig. Det är en stor dag för mänskligheten. Jag ska inte ljuga. Och jag spelar in hela gamet. Jalla YouTube-video!